Det är bara några plusgrader med ljust dygnet runt, vilket möjliggör skidåkning både natt och dag i midsommartid. Vi ligger långt bort norr om på cirkel och sen ligger det väldigt nära öppen havet också på norska sidan. Och då Golfströmmen där ger den klimaten som ändå är ganska mild och ger oss fukt och ger oss snö. Midsommarafton och 110 cm snö i backen gör att det är gott om skidåkare. Ja, det har smält mer än vad man tror. Ja, faktiskt. Men det är ändå sjukt att det är så här fint. Ja. Jag har varit här sedan jag var liten, så det har ju blivit några år. Och något år har det ju gått och åka i bikini och något år har det varit snöstorm och i år är det ju otroligt mycket snö. Så det är väl lite tradition att ha krans och sådär och åka. Väldigt härligt att åka på kvällen också med midnattssolen. Det är ett myggfritt midsommarfirande, men den sena växtligheten gör att midsommarstången behövt hjälp. För i riksgränsen är fjällbjörkarna ännu inte ens utslagna. Vi har lånat björkar lite från grannlandet. Så Norge hjälper Sverige med traditionerna? Absolut, och det tackar vi för.